Hej, Andreas här från Sverige. Vi har precis spenderat hela dagen här på Penny Royal Adventures, vilket är en väldigt unik nöjespark kan man säga. Och det som gör den unik är att det är liksom en tasmansk historisk tema av det hela. Men det är en ganska liten park, men det är ascoolt. Det går liksom en cliffwalk kallar man det. Så man går längs med berget här som assnyggt och vackert vattenfall. Så har de massor med actiongrejer. Man kan göra en zipline och bara hänga över hela parken. Vi hoppade ner med en slags mini bungee jump. Så har de lite andra grejer. De har en lite sån här båtride, så här långsam båtride med lite så här spökhustema lite och sådär. Blir man hungrig, så har de så här lajban. Det är en väldigt schysst park med mycket träd. De har en sån här båtride med någon gammal kapten som står och skriker att man ska tända kanonen och sådär. Och sen har de en jättehärlig restaurang precis där bakom, Penrose Café Aurora, där vi käkade lunch och så här, jättefin mat. Det är ganska väldigt fin mat, så att, vill man ha en så här riktigt bra, jag tror många kommer hit bara för restaurangen, men man kunde ha så här, cocktails, kaffe, och vi fick en så här, jättestor plärum med liksom, allt möjligt mat. Så att, verkligen, man kan spendera en hel dag här. Speciellt kul för alla kids som man har massa barn som vill göra liksom, så här, säkra actiongrejer. Så en hel dag här är riktigt bra.